Joel Lundqvist, en kort kommentar så långt om matchen. Ja, nej, men jag tycker andra perioden är, det är jämnt där ute självklart, men vi har några riktigt bra byten och det blir en del utvisningar, så det blir lite sönderryckt själva spelet 5-5. Så här långt då inför VM, hur känns det liksom i truppen? Och... Jag tycker det har varit bra fart i de tidigare matcherna, trots förluster då, så har vi ändå tycker jag spelat med en bra fart och aggressivitet, så att, det tycker jag vi ska ta med oss. Sen självklart det handlar om att göra mål och hittills har vi mest varit i powerplay då. Men det är ju positivt, självklart att det har funkat. Ja. Personliga insatsen så här långt då? Två matcher, det är klart jag har en mer defensiv roll och spelar med boxplay och sådär, så att speltiden har varierat lite, men helt okej, okay. Man kan bättre. Ja, ja. Din skada då? Ja, nej, det är väl inget så allvarligt, men jag hade lite tur där i oturen. Det kom en skridsko och snittade mig på örat där, så att fick se ihop det lite, men ja, vilar idag, men som sagt, det är ingen fara. Nej, men vi får tacka så mycket. Yes. Lycka till i VM. Tack så mycket.